Inom intensivvården arbetar vi hårt för patienterna. Vi är skickliga och vi klarar av att hålla människor i liv även när kroppen sviktar. Men ibland når vi en punkt när vi inser att vidare vård inte längre gagnar patienten. De kommer aldrig återfå ett liv de hade velat leva. Att avbryta livsuppehållande behandling är därför något vi har stor vana av inom intensivvård. Men vi inte har så stor vana av är tanken att även dessa patienter kan rädda liv. Att de kan bli organdonatorer. En DCD-process startar aldrig för att ett beslut om att avbryta livsuppehållande behandling är taget. Detta beslut ska som alltid ha fattats av patientansvarig läkare och intensivvårdsläkare i samråd med de närstående. När ett sådant beslut har fattats och dokumenterats ska vi alltid ställa oss frågan: kan personen bli organdonator? Beslutet att avbryta den livsuppehållande behandlingen är med andra ord helt skilt från beslutet om att utreda en eventuell organdonation. När beslutet att avbryta den livsuppehållande behandlingen är dokumenterat kan vi kontakta transplantationskoordinatorn, som då får slå i donationsregistret som del av en samtyckesutredning. Utifrån vad som finns eller inte finns registrerat i donationsregistret kan vi sedan prata med den närstående. Att prata med den anhöriga i den här situationen är aldrig enkelt. Och alla samtal är väldigt olika. Ibland är det inte så komplicerat. Men ibland är det oerhört svårt. Det kan kännas konstigt att prata om organdonation innan patienten avliden. Men du ska veta att de flesta närstående inte ser det så. Jag har många gånger spontant fått frågan om organdonation innan jag ens tänkt på tanken. Så du kommer att ha ett viktigt och ansträngande samtal, men det är inte så annorlunda jämfört med andra samtal i denna situation. Det är min erfarenhet. Om det finns samtycke till organdonation kan vi påbörja donatorsutredningen. Denna sköts av transplantationskoordinatorerna. I samråd mellan transplantation, intensivvården, operationsavdelningen och anhöriga bestäms en tid för avbrytande av livsuppehållande behandling. När avbrytandet ska ske måste operationsavdelningen vara klar. Salen är förberedd och operationspersonalen tvättad och sterilklädd. Mottagare för organen är identifierade och förberedda. Allt för att minimera den tid organen är utan blodflöde. Anhöriga kan vara med vid avbrytandet. Lugnande och smärtstillande läkemedel ges precis som vid ett avbrytande utan donation. När allt är förberett extuberas patienten och blodtryckshöjande behandling avslutas. Lugnande och smärtstillande mediciner ges vid behov. Sedan väntar vi på att hjärtat stannar. Ibland går det fort, ibland tar det längre tid. Här har vi en bortre gräns på 3 timmar. Går det längre tid än så kommer organen att ha tagits för mycket skada och donationen avblåses. När patienten inte längre har någon puls på artärtryckskurvan och andningen upphört väntar vi 5 minuter. Efter detta dödförklaras patienten och transporteras till operationssalen. Från det att hjärtat stannat utsätts organen för varm i kemi. Vi måste arbeta mot klockan för att förvalta donatorns gåva och ge mottagaren ett så gott resultat som möjligt. Donatorn förs in på operationssalen. Steriltvätt och inklädning sker samtidigt som kirurgen kontrollerar dödsbevis och identitet. Vid en njurdonation görs ett medellinjesnitt och slangar för perfusionsvätska förs in i aortan. Njurarna spolas därefter igenom med kall perfusionsvätska och kyls ner med is utifrån. Fram tills njurarna kyls ner får det högst gå 30 minuter efter att cirkulationen upphört. Detta kräver goda förberedelser och samarbete. Oftast tar det mindre än 15 minuter. När uttaget är färdigt sluts kroppen och förband läggs. Kroppen tas om hand med samma värdighet och respekt som alla våra avlidna patienter. De närstående får såklart avsked igen om de vill. Organen är redan på väg till mottagare. Snart sitter de i en ny människa och ger dem ett nytt liv och nya möjligheter.